Den första gång jag såg dig, du glänste som marsin, så bländande som svanen i sin skrud. Birger Sjöberg föddes då 1885 i Vänersborg. Han började jobba tidigt, jag tror att han var 13-14 år eller något sånt där, när han liksom fick sluta skolan och börja dra in pengar till familjen. Han var uppenbarligen en person som hade lätt att bli distraherad av allting som hände runt omkring honom. Jag längtar till Italien, till Italiens sköna land. Han kunde uppfattas som väldigt frånvarande i skolan. Han kunde sitta och stirra ut genom fönstret och var liksom borta en hel lektion. Och alla blev framförallt lärarna blev väldigt irriterade på honom. Och sen så visade det sig att han hade fångats just av solskenet genom ett galler av löv och suttit och funderat över det i en timme. Och sen så skrev han om det. Så han skrev hela tiden. Han skrev även när han var liten. Redan 1905, 1906, 1907, någonting sånt där, så hade han börjat skapa den här Frida-världen som många känner till då, med Frida och en man som uppvaktar henne, vilket då många tolkas, inklusive mig själv, att det handlade om Birger Sjöberg, att han ville liksom sätta in sig själv i sin egen värld, för att den världen var mycket, det var mycket bättre än den världen utanför. Omkring Frida som en idé, särskilt när bak vårens blomgardiner. Min förhoppning är att det finns igenkännandes glädje och att man i bästa fall har lärt känna Birger Sjöberg personen lite mer än vad man gjorde innan. Och kanske lyssna lite annorlunda på de här sångerna i fortsättningen.